Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal igen. Ja, den här videon tänkte jag berätta om distansundervisning som jag har. Jag jobbar hemma och jag tänkte berätta hur det går för mig. Och det går jättebra för mig, för ja, jag jobbar på jättemycket och så arbetet rullar på precis som vanligt, fast hemma. Ja, och det går jättebra. Och jag har skött mig hela tiden, så ja, så är det. Ja. Så är det. Och ja, jag kände att jag ville testa på något nytt, så att ja. Så är det. Ja, och jag tycker det fungerar ganska bra. Det är ganska roligt också. Ja. Men samtidigt så saknar jag att vara i skolan med mina kompisar, med Albin. Ja, men eftersom att det är såna här coronatider nu, så är det nog bäst att jag jobbar hemifrån. Ja, för jag vill inte bli smittad. Nej, så är det. Jag ville vara hemma i alla fall och jobba. Ja, så är det. Men jag ville testa något nytt, så ja. Det är nytt för mig att jobba hemma. Jag har aldrig gjort det. Men nu har jag gjort det. Ja, första gången. Jag började i fredags och så gjorde jag det igår. Och sen idag och nu är det tisdag. Ja. Och sen är det torsdag och onsdag och torsdag och fredag kvar. Och sen är det helg och sen är det påsklov. Ja. Ja. Tack för att ni har kollat och glöm inte att prenumerera, kommentera, så missar ni alla nästa video. Och ge mig tumme upp så missar ni alla nästa video. Ni är bäst. Hej då.